Om studenterna i en kurs är delade i grupper kan du som lärare ibland ha nytta av det för att hitta just de studenter du ska bedöma. Det här är en helt personlig inställning så varje lärare i kursen bestämmer själv vad som passar. För att använda grupperna för att hitta personer så går du till omdömen och sen väljer du visa filter och så väljer du studentgruppsfiltret. Då får du ett filter här uppe där du kan välja de grupper som finns i kursen, till exempel basgrupp 2 eller basgrupp 1 eller alla studenter. Om du nu vill bedöma med utgångspunkt från den här listan så kan du göra så här. Klicka i rutan för en student som har lämnat in och klicka sedan på den lilla sidopilen. Då får du upp det här sidofältet och som du ser så går du att lägga in en bedömning direkt här. Och det går också att skicka en kommentar direkt. Men det som är smidigt är att du också kan välja SpeedGrader-länken och då hoppar du rakt in i SpeedGrader på just den studentens inlämning. När du vill tillbaka och hitta de andra studenterna så klickar du här uppe för att komma tillbaka till omdömesboken. Och då ligger din filtrering kvar här och du kan jobba vidare med just den här gruppen eller välja en annan grupp eller alla studenter.